Och nästa dag, detta är Sopras. Den handlar om en person som tar sig ner till Kajsas ute för att skriva visor. Och jag bara gissar, men går ner dit för att kanske få lite inspiration från naturen. Men istället för att få inspiration så blir personen istället lite irriterad på allt vattnet. Bara klucka och vinden blåser. Men till slut inser dock personen. Det är bara att luta sig tillbaka och njuta av allt det vackra. För kvällen gör ju så vackra visor själv. Och det är lite det jag menar, tror jag. Att ibland så måste man bara luta sig tillbaka och inte tänka på allt jobbiga. Utan bara se att det finns ganska mycket vackra grejer. Och Kajsas udde av Alf Hambe. Från Kajsas udde ser jag solen funka. Den tänker gömma sig bak liten ö. Och stilla sitter jag, små börjar klunka. Jag metar visor jag i liten sjö. Men det är svårt att dikta, vinden stör mig. Den puffar fram små moln som sakta för mig. Här är det sommarkväll och ingen hör mig. För kvällen gör så vackra visor själv. Hör jag vattnet skratta och skogen dansar runt i rosenkrans. Och själv jag skrattar när jag börjar fatta att jag är med ikväll i världens dans. Men mot mitt papper lutar jag min penna. Det här är viktigt, ja jag vill bekänna att jag papper vill jag bränna. Nu sätter solen eld på en liten ö. På Kajsas udde sitter jag och tänker. Med liten ö jag drar den bort. Vackra visor, liksom bubblor blänker. Jag stoppar ner min penna och min sång. Och det är mycket.